Nu ska vi se. Ja. Jag tror vi är live. Tjena, hej och välkomna. Nu är det dags äntligen. Grand final i CS 5v5. Jag är Patrik Bauer Ålund och tillsammans med mig har jag David Rönnlund. Eller Rönnlund. Och vem är du, David Rönnlund? Jag är admin på Geeks Gaming. Okay. Och vi på Geeks Gaming, vi fokuserar väldigt mycket på spel kan man säga. Vi är lite nördade på det sättet. Och CS är ju, jag är ju här för just på grund av att jag älskar CS. Det är mitt game. Så det är därför jag är här. Alla älskar CS. Ja. Med andra ord. Ja. Ja. Hur mår du bra? Du, jag mår jättebra. Jag vaknade för typ en kvart sedan. Brassade hit och satt mig här så att det är lugnt. Men du har aldrig duschat? Va? Du har med en dusch? Jag har med en dusch. Ja. Nice. Jag menar, det en minut så är man ju liksom in i duschen, ut i duschen. Mm. Jag har ju problemet med håret, att fixa till det så att det blir nice. Så. Ja, men nu. Det tar. Nu tror jag att det har varit bra. Ja, tack. Nu fixar det. Det är lugnt. Ja, hur som helst, final då i 5v5. Vi har ju haft gruppspel, vi har haft kvartar, vi har haft semifinal, vi har haft plats om tredje pris. Men vad var det som vann det förresten? Har vi någon information om det? Nej. Men det kan vi ta reda på. Det kan vi ta reda på under tiden så att säga. Vad heter det? Finalen kommer då spelas mellan finalboss och Baba. Och Baba Baba är det, är alltså då fem. Nej, fyra. Fyra. Baba. Och Baba Baba är ju då Bure B som vi känner igen från tidigare år. Du kanske inte vet vilka de är då, men vi som har varit med här och följt turneringen under dess år så känner vi till att Bure Beers blev krossade förra året, totalt smashade av Retreat GG då, eller som idag då delar av Retreat GG är ju Final Boss. Så de är alltså tillbaka nu, det är alltså rematch? Typ, det kan man säga. De måste ju vara taggade. Ja, absolut. Bure Beers har ju, Baba Baba är ju nu i år, har ju visat sig mycket starka under alltså själva turneringsspelet då, så att vi får se om vi får en revansch i år. Ja, men det hoppas vi. Eller ja, vi hoppas på att det blir en riktigt bra match istället. Absolut. För att vi ska behöva ha en överkörning. Ja, exaktamente. Mm. Nej, men jag tror att det kan, de kan nog ställa upp med ett tufft motstånd. Mm. Men vi hoppas vi får se på faktiskt alla kartor då. Ja, absolut. Mm. Gärna väldigt jämnt. BO3 vill vi gärna ha. Så att vi får in alla kartor och jag vet inte om vi hade fått igång något veto, jag vet inte om alla spelare på plats. De kommer sitta ute vid scenen och ha publik framför sig. Ja, det såg faktiskt ut som att det var ganska mycket folk som hade satt sig ner och ville se på det här faktiskt. Ja, jag föreslog att vi skulle casta från soffan på scen, men det blev ingenting av. Jag hade ju varit på, ja. Så är det. Men det kändes som att det är inte riktigt att få till riktigt logistiskt. Men kanske till nästa. Kanske nästa år. Nästa. Absolut. Det hade varit mysigt. Men vi har väl tillräckligt mysigt här, ja, i studion också. Så. Ja. Mysigt. Det var bra. Vi återkommer så snart vi kan med sändningen av finalen helt enkelt. Och vi kommer att börja med mappbeta då. Men vi återkommer så snart vi är igång. Ja. Det känns som att du får in
Wonderbar. Ja, nice. Vi fick se någon typ av mappveto där. Ja, såg du vad som blev? Nej, kunna... jag hann inte riktigt uppmärksamma vad det... vad de syftade på där. Kan du få upp mappveten igen? Här ska vi se. Perfekt. De kom in nu här. Final Boss bannar Inferno. Baba Baba bannar Mirage. Nice, cash. Final Boss väljer cash. Baba Baba pick a train. Vi ser vilken Decider det blir. Nuke. Cobblestone och Decider blir Nuke. Nice. Oj, det skulle vara spännande att casta Nuke. Har du gjort det förut? Ja, men det var ju som det blev. Mm. Det var ju precis när de hade ändrat så att Nuke var med i... Ja, just när de var med i Map Hollow. Ja, precis hade det kommit in och de hade gjort om kartan. Det var i kaos. Ja, det kan jag tänka mig. Man första kommer in och kör Nuke när den hade ändrats. Jag tycker faktiskt att den nya Nuke är mycket bättre. Ja. Så att jag skulle faktiskt vilja se... Jag tycker om cash, det är en av mina favoritkartor faktiskt, så att det ska bli nice att se hur de gör där. Train, ska jag väl säga då är min, den som jag tycker om minst, kan man väl säga. Ja. Och Nuke har jag ju egentligen alltid gillat sen. Sen 1.6? Ja. Ja. Alltså det är det som, Nuke, det var det man spelade. Även om det var väldigt one-sided ibland, så var ändå Nuke. Ja. Vi ser ju att Final Boss har ju fått sin karta cash. Vi vet ju om att de är ruskigt starka på den mappen. Baba Baba, Gira Train. Det är intressant att se vilken sida de startar då på Train. Det blir ju det som man kan säga egentligen blir. Jag har ju inte följt Baba Baba i person varje av deras matcher. Men jag har fått höra att de är riktigt heta i år. Och det ska bli då intressant att se hur pass heta de är och varför de har valt just Train nu. Nej, men de måste ju, med tanke på då vad du berättade om förra året, så måste de ju verkligen lägga till hård träning faktiskt för att kunna slå Final Boss. Och det är då jag hoppas att det verkligen kommer att gå vägen för dem, så att det blir någon typ av match. Ja, det hoppas vi. Alltså det skulle vara tråkigt om vi slutade med en 2-0 och överkörning, men jag tror på att kan ta det här, eller kan ta sig långt. Vi kan säga, jag tror det blir en tredje karta faktiskt. Ja, vi får väl se. Hur pass ser det ut? De är inne och värmer nu eller? De är på väg in får vi höra. Nice, så vi snart är uppe med cash då, första kort. Ja, och... Hur har du trivts hittills på Nordsken? Jag måste faktiskt säga att det här är ju faktiskt mitt första Nordsken som jag är på. Så. Även fast jag är från Luleå. Eller jag är ju ursprungligen från Piteå, men nu bor jag i Luleå. Hur man nu kan tro det. Från Piteå. Ja, så du är ju nära komma hit då. Jo, så jag har ju kört bil. Så. Nej, men så även förra året så var jag faktiskt på väg att åka hit och bara hänga så. Men nu är jag ju här med Geeks Gaming så här, så att... vi har gjort lite intervjuer, vi har varit på mässområdet, pratat med dem, kollat hur de har där. Och också pratat med lite folk här på LAN-et. Och jag har pratat med några av de här som spelar CS. Där, så att, det ska faktiskt bli väldigt intressant att se nu hur den här matchen kommer gå. Mm. Det är ju då the final of final, så att, det är de som har kommit längst. De som har slagit ut alla andra. Och lyckats ta sig hit, så att... Ja, alltså det ser ju positivt ut. Så. På cash så kommer Baba Baba att spela CT. Och på train så kommer Final Boss att spela terrorister. Så det är lite intressant faktiskt. Mm. CT, att starta CT på cash som inte är ens egna karta. Det känns väl lite standard kanske. Ja, alltså det är ju bra där och då kan man faktiskt kunna ta några extra rundor där då. Får vi se hur Final Boss tar då sen då på CT. Men ja, personligen skulle nog faktiskt, om det inte är min karta, skulle jag faktiskt vilja börja som T faktiskt. Jag vet inte, det är kanske inte så många som skulle tänka det, men
Men jag ser till lite grann som, och där kan jag få prova på i början. Alltså få känna av mina motståndare lite grann. Så att jag sen vid nästa halva egentligen kan börja köra lite mer mitt spel. Kanske lite mer passivt, lite mer beroende på hur det gick då när jag körde det. Så jag personligen tycker faktiskt att det är skönare att börja som T på cash. Börja med att attackera och ja, sätta tempot. Ja, verkligen. För då, även fast det inte är min karta, så är det jag som bestämmer. Ja. Och att de valde train på, vad heter det? Final Boss valde train T. Vad ska vi tolka det som? Att de vill sätta tempot då på train och försöka, ja, få så mycket runder som möjligt till så att de ska stänga ner som CT. Ja, men det, försöka på det hållet. Verkligen. Jag tror det är det som någonting. Att få köra på och trycka på. Det verkar som att vi är på G att dra igång den här Grand Final i CS 5v5. Final Boss mot Baba Baba. Sådär. Ja, vi kommer hoppa faktiskt in ganska precis när vi startar. Ja, GLHF. Ja, och vi är live! Ska vi se om de gör hur deras första standardplay är. Det blir en T-rush på B. Snabb B-runda. Plocka ner. Kommer de in här nu då? Nej, det är stängt. Det är stängt. Första rundan går till Baba Baba. Det kändes som att de nästan viktigt läste det där innan. Ja, alltså, jag vet inte vad det var. Tre stycken som stod på B. Ja, verkligen. Och sen en snabb rotate också där. Så det var riktigt nice faktiskt. Ja, huvuden flög. De fick pistolrundan. Nu kan de börja köpa. Mycket deagles ser jag på Final Bosses sida. Pika mot mid här. Nej, flamat on top. Så vi kör inte det ännu. Vi har en liten aggressiv position mot B, men de kör passivt CT, så att där händer nog inte så mycket. Se om Tveri kan hitta dem här vid sockerbit. Ja, checka med bara. Samtidigt ser vi hur Final Boss verkligen ställer upp mot ett A-play. Jag vet, en vän hade loggat in på Counter-Strike också, vi kanske ska gå offline. Friendlist. Men, ska vi se här om vi... Om de hittar någon öppning, de visar sig inte CT. Kolla nu från middag. Ja, det är snyggt. Ja, det är det. Nu har de ju hyfsat mid-control faktiskt. Ja, men nu vet de vad som är på gång här. Jäkla Lunedi, två stycken buler. Två stycken headshots. Gagge håller väldigt bra där på kod där. Skicka även Gagge kod. Akt är med, så att, får vi se vad som kan ta bomben, Tverre här. Nu är ju frågan, ska han gå tillbaka till A eller ska han springa till B? Men de håller ihop. Jag tror att det är ett bra val i det här skedet. Ja, nu är det 20 sekunder bara. Ja, du hinner inte B. Han måste ju välja site och då är det bara retake så att de får. Ja, och sätter vet ju om det här. De vet var sådana är. The game is up. Vänta på bombplant bara så att... Första. Nästan, dinka andra! Nästan. 8 HP överlever SQ med. Ja. Men de får rundan, kostsam. Mycket kostsam. Men de får rundan i alla fall, så att de kan köpa igen. Hur ser ekonomin ut nu för terroristerna? CT, FAMAS eller det bli? Ja, de skulle kunna få spaja, men... varför? Nej, men det var en väldigt kostsam för CT där faktiskt. Vi ser en deko! Vi har full deko! De ställer upp ungefär på samma sätt som de gjorde förra rundan med booster upp. Ja, dålig molotov där i mid. Hittan här, Tvede, kolla ner! Nej. Vi ska faktiskt skicka honom här på, om man visar sig A eller... Har han tålamod att inte pika? Söka info. Vänta.
Hoppa, såg han? Såg han Rocker? Jag tror faktiskt han såg huvudet. Där. Man vet om att de är med in där. Vi ser också hur Baba Baba faktiskt pushar B. Och får väldigt mycket information faktiskt. Och skulle de nu då vända så har han ju en ypperlig position att backstabba. Kagge, snygg spray-kontroll där. Plockan är 3. Mouse 1. Det var mycket snyggt faktiskt. Mycket snyggt. Vi hör applåderna faktiskt från... Nu ska vi se här. Full buy-round av, vad heter det, av terroristerna. Virre, han har en AVP. Vars tar han den, tro? Men vi såg också från CT att de faktiskt... De alla var kvar från förra. Så tror de vi ser boost inne på B också. De hittar åt den här. Han pushar framåt så att det är nog tryck där. Vi har en underboosten här från CT. Jag hör ju hans skopar som vet ju exakt att han står. Se om Twitter. Ja, de vet om att han är där, men... Visas inte, de ger honom ingenting att arbeta med. Krayan väntar nära mid-main. Verkar som att båda två vill köra lite defense här. Ingen vill ge den här första killen. Nej, det brukar oftast explodera efter man har fått ett sånt typ av övertag. För då vet man ganska precis vars nästa man kan tänka stå. Krayan hittar Kardar i mitten. Jag försökte byta post där, men ja, lämnar ju upp ett ganska totalt där. Det straffar kanske de nu i mid. Ja, jag tror de har fejkat mot A där så att nu var mitt i rotationen så att de trycker på det här. Ja, bara, de var ju verkligen sådär på väg att rota hela laget upp till A. Har två stycken uppe på high. Ja, men det är en 3-on-3 här. Vars är sista terroristen? Han är fortfarande uppe på A. Jag ser där, jag såg inte han. Innan... Ska han backstabba? Innan han kommer in i flanken, han är lite seg. Här kommer han in. Rockor. Det är inte så mycket att göra när han kommer där. Det är skickad av SQ. Ja, SQ, det är inte så mycket SQ kan göra. Det enda han kan försöka göra nu och spara sitt vapen. Se om han kommer undan med det. Nej. Blir icket fallet. Så att första rundan på banan för Final Boss. Vi ser faktiskt med... Oh, okej, okay. Kör AVP faktiskt. Intressant. Intressant play. Det är bara med SQ som kör med både armor och helmet. Ja, men helmet är ju inte särskilt värt mot AK. Det är one shot, one kill även om du har hjälm. Se om Osmore kan hitta den här i mitten visst. Boosten. Åh! Hej då! Verkligen. Jag kan gå ungefär på samma sätt som jag gjorde förra. Mycket fejka kanske. Ja, Krayan är ju sugen. Träffa honom. Den bomben är lämnat kvar där. Men nu tog det upp på väg mot B faktiskt, verkar det som. Ja. Nu tradas det hejvilt här och... Det känns som om de inte riktigt bestämt sig. Nu går de tillbaka. Nu har ju terroristerna en mans övertag, men Lundi är låg. Så att han behöver bara en bula i så borde han ligga ner. Och bara, de gör faktiskt rätt call nu om att skicka upp, upp till bil faktiskt och hålla där med Aven. Viktigt att Oskmål levererar nu. Ah, Tvire skickar oss målet. Nu är det. Nu kör de in här. Kan Gagge leverera? Nej. Inte det. SQ, bara spara. Springa, försöka hålla sig vid liv. Final Boss vill ha paus. Intressant. Undrar varför de väljer att... Ska vilja pausa nu när de börjar rulla igång här.
Det var något tekniskt som vi vill fixa. Men de hantar. De har ju faktiskt ekonomin faktiskt, så att... Ja, vet vars SQ är nu. Samtidigt vill man förlora av en. Ja, vi fick faktiskt inte se hur ni slutade. Fick inte se hur det slutade där, men... Intressant. Nej, men det var en technical pause faktiskt. Som de skrev. Så vi får se om de... ...gillar. Mm. Undrar om det var ljud i hörlurarna, kanske steg saknades eller... Ja, men verkligen. Alltså man, det kan ju vara vad som helst faktiskt. Så att, de hade faktiskt problem med headseten just innan. Så vi faktiskt kan mycket väl vara. Skulle lika väl kunna vara så. I övrigt, hittills relativt jämnt då. De vann i pistolrundan, baba. Så att de fick ju tre runder. Inte smärtfritt, men de fick i alla fall de första tre runderna. Mm. Nu har ju Final Boss då fått tillbaka två runder. Jo. Så att vi har en match på våra händer. Ja, verkligen. Det såg ju så direkt de fick sina vapen. Så visar de väldigt tydligt att... Men... Kom inte här och stör oss. Nej, precis. Ja, men absolut. De håller bra positioner. Inga pushar kommer igenom, utan... Nej, men verkligen. Och det är ju så. Man ser ju också hur... Båda två känner av varandra lite grann. Ja. Så här, man ser att båda, ingen riktigt vill ta den där första pushen. Man kör lite mer defensivt. Försöker... Ja, egentligen bara vänta ut varandra. Mm. Så att, inte ge någonting, men tyckte de körde bättre det på mot ekorunderna. Att inte visa sig och så. Nu har ju Tvere kunnat hitta med sin AWP. Ja. Bland annat en del picks. Ja, väldigt snygga faktiskt också. Kraja har ju hittat några pushar. Mm. Och ja, det är viktiga för alla. Alltså att kunna ta de här overextendade pusharna. Att, ja. att fånga ut det CTS i en rotation som de kanske inte borde ha gjort. Ja, och det såg vi ju faktiskt där hur Babababa faktiskt började rotera till A när Final Boss faktiskt hade gått på väg in på B-sack. Ja. Nu hade de faktiskt bara turen att de... Final Boss inte väntar några sekunder till. Hade Final Boss väntat, nu blev det ändå Final Boss som vann. Men hade de väntat lite längre till så hade egentligen hela CT varit bra. Ja. Så att, kanske lite för snabba i rotationen på CT faktiskt. Jag skulle nog vilja säga att man väntade lite grann. Men samtidigt så se, är det ju se, så... Se vad det inte är liksom för någonting, ja, som händer. Så att det är nog fake från en person eller två. Ja, men verkligen. För det såg vi där. Nu är det ju faktiskt bara de första fem rundorna. Så att vi får se om det blir någon ändring. Eller om de... Ja, exakt. Ja. Hade fått något klartecken om de var redo ännu? Vet du vad pausen gäller? Vi ska prata. Ska vi spekulera i vad det kan vara? Nej, men det är förmodligen några hörlurar eller dylikt. Ja. Men det verkar ändå som att det börjar lösa sig. Ja. Så. Cashen, banken hos CT, lär ju inte se särskilt smarrig ut numera. Nej, och de valde ju faktiskt... Nu är vi faktiskt på väg in. Ja, kanon. Så. Kan vi se vad de hade för typ av ekonomi numera? Det blir nog någon typ av full ekko. Ja, SQ klarar faktiskt. Han överlevde med bössan där, ja, men då så. Men Tvere behöll faktiskt av en faktiskt, ser det ut som. Så att de behöll ändå de två som var kvar. Jag ska ta lite skada här, halva hopp, mer än halva hopp igen. Det var helt enkelt att det var lite läckage på ljudet. Läckage hörde spel ljud. Okej. Okay. Mm. Och det är inte bra. Nej. SQ nere på 12 HP nu. Det är lite jobbig start för M4-an. Den enda M4-an de har. Ja. Frågan om han skulle verkligen ha sprayat sådär rakt igenom. För ja, det är ju bara iväg vars han står faktiskt. Men det som var förra var ju faktiskt att de valde att köpa både AV och de forsade upp. Jag tror faktiskt att de skulle ha sparat faktiskt för att ha det lite enklare den här. Ja, nu är ju Baba... SQ, han är ju själv här på A-site. De hoppas på att det ska bli B. Men, ja.
Man var pushad på, ja, med hela gänget. Och det är den enda vapnet de har egentligen nere. Ja, det, men vi, ja, månen försöker ta sig runt. Men jag tror inte att han har så stor chans. Hela laget på Fandibos är inne på A-site. Jag får hoppas att de kan göra lite skada här. Kardar pressar lite grann men blir skickad. Ja, och Tvede var ju helt beredd på, faktiskt, på att månen skulle komma där. Gagge försöker flicka igenom smoken. Ah, det får en dink där på tolken, men han överlever med 7 HP. Ja, vi får se en baj i alla fall från Baba Baba. Gagge, vad ska jag? Ja, exakt. M4. Men om, samtidigt så är det ju så att nu de får inga nades. Det är inte så mycket nades kvar. Så att frågan är om de kommer kunna hålla där defense. Det svåra när man har lite nades att jobba med är ju det här med att försöka och hålla sig passiv. AKT inleder med en för alla. Var det emot dörr där, tror jag? Nej, toxic var det faktiskt. Det är toxic. Åskmål skickar Tvirre med AVP'n, så att nu är det 5-3. Ja, då, ja. Så att det här är en sån här start i rundan som faktiskt Baba Baba har kunnat hoppats på att få. Mm. Samtidigt så ser vi ju faktiskt att ja, det är bara 4 flashes kvar. Och se det. Ja, nu ska vi se här var de tänker sig att gå. De rör sig mot main, så att men Osmål, man ser på Osmål på Haida att han verkligen är beredd både att hålla mid eller och gå upp till A om det behövs på rotation. Och det är Final Boss ser ut att gå mot A, helt enkelt. Åskmål är med här. Ja, får inte ner andra, men Gagge men kommer här. Får inte riktigt till sprayen på sista. Krayan går ner. Han hade 6 HP, så att nej, det var inte så mycket han kunde göra. Nej, men så samtidigt såg det ut. Han höll sig i liv väldigt länge. Absolut. Men han blev plockad genom smoken där. Det var bara sprayen ner dem. 4-3. Och sant, ja, de köper. Ja, alla har köpt. Mer utility nu på CT-sidan. Stänger ner flamen i mitt. Och vi ser bara Final Boss hur de bara pushar upp. De har no mercy, så här. Tar över mid totalt här. Viktigt. A inne, fritt, fram. De kommer nu in med bomben och ska vi se om de får ner planten lite fort och vad Baba Baba väljer att göra här med sina sista 2 spelare mot 4. Rock och missan där i mid. Ja, det ser ut som att de väljer att spara. Ja, det är ju så. De vann ju förra, så att nu när de förlorar så kommer ju lossbonusen vara tillbaka på 0. Eller på väldigt lite i alla fall. Så att ja, de har ju faktiskt ingen val. De måste spara dem här. Och Final Boss, ja, deras bank ökar ju bara. Ja, det här var ju runda som de behövde till sin bank. Kan de överleva med 4 spelare så 3 spelare så är det då i alla fall bättre än att överleva med bara 2 spelare. Ja, men fin. Ja, de väntar, så är det ju. Men ja, som sagt, banken på Bababa. Nej, den ser inte bra ut. De väljer att force upp det de nu kan. Även Åsmålet kommer in. Jag tror faktiskt han fick han fick den där rumpen faktiskt. Någon kastade den till honom. Som det såg ut så har han faktiskt 2K kvar. Ja, det kan vara lite lurigt med pengarna så i starten av rundan när rundan har dragit igång. Man är sen ut, så då brukar inte kunna stå om man inte kollar scoren. AKT chimar in med 2 stycken kills fort, men sen går ni mot Fjärre. 2v3. Lower är smokat. Ja, retake på 2-3, ja, men det ska vi klara. Kommer få in en plant här och gå för retake. Lunedin med att Gagge kom i vänt.
Ja, då stänger ner initiala pushen då. Ja, men 1-1. 1v1. Gagge mot Ferre. Ferre vet var han är, exakt. Ja, Conn gör väldigt ont i det där läget. Oh! Att inte Flamen nådde honom där. Jag tror den faktiskt fastnade där nere i headshot faktiskt. Så gjorde att den spred sig inte lika mycket in. Så final boss tog hem den rundan. Och det innebär ju som, ja, faktiskt en full eko. Men vi har faktiskt en digel på Gagge faktiskt. Vi ser vad han har tänkt att använda sig av den. Här ser jag lite tår. Ger dem en liten tånagelbehandling. Gagge pushade faktiskt där på A-main och fick ner Rokor. Mm. Men samtidigt gick han också tillbaka då för att hålla lite defense. Men han fick den där första killen i alla fall. Kardor. Drive-by. Det var ingenting. Skicka det här av Krajan. Det som jag skulle säga, just när man kör en sån eko som CT, så är det bra faktiskt egentligen att göra någonting annat än vad man brukar göra. Att inte få den där att man ställer upp, försöker ställa upp på normalt sätt. Utan, för det blir väldigt svårt då, en mot två eller någonting så här. Utan försök göra någonting annat. Ja, men Gagge fick i alla fall, men det. Nej, men det är som sagt, att om du gör någonting lite oväntat när du gör en sån där eko, då har du också större möjligheter att faktiskt ta den ekorunden. SQ har hittat en AK. Ingenting han funderar på att spara just nu. Man kan hitta någonting här i main. Så varandra. Hitta varandra i ögonen. Nej, SQ, det är bara... Han vänder om. Bara. Nu börjar jakten då på SQs AK. Han ställer sig här då. Väntar. Ja, Lönnedin med två i den här rundan och Krajan med två. Viktiga öppningar. Sen var det väl att de saktade ner och... Ja, nu ser vi... vidare. Mm. Vi ser också hur Babababa köper också utifrån ett, ja, en eko förra som de har ändå, som de kan få hyfsat i alla fall. Men när man gör så här, det blir hela tiden att man ligger lite efter i nadesen. Det gör att man aldrig riktigt hinner få till det här sitt game. Man ligger alltid lite efter. Bra skjutet där från main så att han inte kommer upp. Han boostar på lådan. Men Babababa gör faktiskt, men de ställer upp med tre stycken på A. Och i det läget tror jag faktiskt att det är bra, för det är faktiskt, Final Boss har gått väldigt mycket mot A, så att det ser ut som att de faktiskt läser lite grann och tänker att... Lundedi går ju ner i checkers där de försökte se om man kunde hitta någonting. Samtidigt ser man, men det är ingen som försöker ta tillbaka eller någonting, så att på något sätt så stannar de kvar, tre mat på. Smaka mot forklift, målet tar vi ute. Och det är också Q'n till de på B att rotera. Ja, men nu måste de in här. Två alltså... stycken gick ner fort. Ja, får se om AKT kan hitta på. Komma runt. Kan jag hitta honom? Är det bara... Allt ligger på SQ. Ja, okay. Jag trodde nästan. Man såg nästan att han tänkte att han hade pushat upp, men... Bra position. Stänga ner rundan. Nej, det, just nu känns det verkligen som Final Boss har... Ja, de har det här i ett fast grepp. Sju runder mot fyra. Ja, och tvirre på 10k. Detta kan... Men det är ju som sagt då deras karta. Jo. Det är ju en... Nej, den känns nog.
Men Gagge, han tycker om faktiskt att pusha där på main och se om man kan få den där första killen. Jag tror han blir säkert rädd av att Rocco skjuter lite såhär, men han... Han tar sig ändå till lock i alla fall då. Han tar en aggressiv position. Ja, Thunderboss har sin bomb där. Verkar som att de ställer upp ungefär på samma sätt som de gjorde förra, att gå upp på. Och kolla det här. Åskmålet fick inte riktigt till för skotten, men... Ja, men jag tyckte faktiskt att det var väldigt bra av åskmålet. Alltså faktiskt, gör den där pushen och testa. För skulle han fått ner det så hade det varit, då hade han hamnat bakom. Så det är riktigt bra faktiskt tänkt. Nu gick det inte vägen den här gången, men jag tyckte det var bra gjort. Bra gjort. Ja. Hallå? Hörde publiken ute i hallen ropar hallå. Nu ska vi se här. Stabil ekonomi på terroristsidan. Tvirre med 13 500. Nu får vi Osmål med AVN här på B. Ja, han hittar Lundedi där. Enkelt. Sådana där skott gör han nog i sömnen. Ja, det blir ju så här, när ekonomin är så dålig så är det ju så. Man får aldrig riktigt råd när man köper en AVN. Men nu har de den. Ska vi se hur han kan utilisera den då. Ja, det gäller ju att vara flytande med AVP så att man hela tiden är rullande och försöker hitta picks medan de andra inte visar någonting. Men de har bra positioner nu i CT för den pushen då. De har ändrat positionen lite grann. Ja, och de spelar väldigt passivt. Väldigt passivt. Här kommer pushen in med Molotovs och flashar. Ja, bra gjort av Gagge där. 2v2 nu. AKT och åskmånet med AVP'n. Står mot Carl, va? Jo. De har inte kommit ut på sajten ännu, men där smakar de bort och det säger väl att CT måste ta lite aggressivare positioner. Åh, en huvud där. Nej, det gjorde han inte. Jo, där. Enkelt. Snygg flash av AKT. Den som hade åskmålet ändå på något sätt. Uff! Oj. Hej då! Sitt ner i båten, som man säger. Ja. Mycket snygga. Dinkar de igenom tunnan där också. Oh. 9 sekunder kvar. Ah, nej, han hinner få ner. Ja, bara frågan. Jarro, AKT har det där. Ja, det var, jag sprang ju tillbaka och hämtade. Nu springer han och får tag i AVN för att bollen. Vad kul. Vart är nu? Tjenare. Då fick jag se mig hosta kanske. De missar faktiskt det. Missar. Aj då. Måste vara en syn att se. Men intressant. Och då är det faktiskt så att Bababa tog den där sin femte. Det är viktigt att få de här ändå så att de känner sig nu när de kommer till TSN att de får känna att de har några runder i med sig. I bagaget att arbeta med. Samtidigt så Fanboss verkligen ställer upp mot B. De har faktiskt inte gjort det förrän första runda. Nu går det snabbt där in mot B. Folk är på att plocka ner. Åskmålet svarar. Den där smoken var lite fel faktiskt. Åskmålet såg faktiskt rakt igenom. 4v3. Kolla inte vänt nu så. Om de är snabba med Molotoven är i vägen. Och se hur de väljer att retaka den här. Bra flash. Inte med på Lundi. Det där var de inte beredd på. En pushen och headshot. Snyggt av Kardar. De vet var sån här. Ja, det. Så, en sjätte runda för CT. Ja, och det där behövde de. Och de sparar både en AV och en M4 silencer. Så att det är en AK återvänder. Och det är bra. Det är bra för ekonomin faktiskt. Jag ser nu, Kardar kommer nog skicka till den där AK.
Jag har skickat iväg. Men sitter riktigt rikt på T-sidan så de kan droppa flera AKs till sina lagkamrater. Ja, där är ju de har en liten bank där som de kan ta ifrån. Men det är runda 15. Får vi se här om Babava kan ta då den här sista rundan på första hand. Absolut. Vilket skulle vara väldigt bra för dem faktiskt, kan jag säga. Ja, alla runder är viktiga. Hitta inte armen där riktigt. Men det är som att de, nu är de första rundorna där de känt varandra, känt lite grann. Och ser ungefär att, ja men med det här så kommer de pusha och det känns faktiskt som att CT faktiskt har läst Handelboss ganska bra faktiskt. Och lite grann åt höger, men han tryckte av där så hade han haft en kill. Fyre latchar med elden. Jag ser faktiskt därifrån. Ja, först när elden spred sig som man började ta skada där. Men i sista runda så det är bara att trycka på. Jag har inte så mycket att göra. Jag ställer sig i smoken. Han borde... De står där och väntar på honom. Ja, har inte mycket att göra. Nej. Så att 9-6 är Final Boss som terrorister på Cash. Deras egna karta. Lite halvtungt för Bababa, men förhoppningsvis så kan de då inleda här med att vinna pistolrundan. Det är mycket viktig runda för dem. Ja, det är, jag skulle säga att det här är det som bestämmer lite grann hur det kommer se ut. Så är det ju oftast. Ja, nej, men det är alltid skönt att ha pistolrundan med sig. Ja, men verkligen att ta in lite grann på Final Boss. Men det är ju, alltså jag skulle säga det är ju en CT-karta. Så det blir sista racet så att säga till mållinjen nu efter pickarundan då. Kan då bara vinna pistolrundan så är det väldigt behjälpligt. Väldigt snygg nejd och sen uppföljning med att skjuta igenom smoken. Ja, de trycker in här mot B. Gagge med första. Tolken försöker få en headshot och hittas där av AKT. Tvirre. Bortsmokad, låga. De avvaktar för retake. Jag gärna pushar runt. Läggt HS. Jag håller väldigt fint faktiskt nu. Kardar! Jag bara håller vinklarna nu alltså. Ja, de vet var skrajan är någonstans och var som kommer ifrån så att kan de hjälpa varandra här och få pistolen. Jajamän, AKT skickar krajan så de vinner pistolrundan. En viktig runda för Bababa. Och starkt. Starkt faktiskt. Det var bra. Mycket bra faktiskt. Bra snabb push. När de körde så körde de. Och det belönade sig. Ja. Ja, jag tror faktiskt inte Final Boss var riktigt beredda på det där. Jag tror de trodde att det skulle vara lite mer lugnt. Så. De hade dock 3 stycken mot B. Så att, nej, bra jobbat av Bababa. Ja, jag måste säga, de visar sig faktiskt också väldigt mycket nu. Att, nej, men vi är i final, vi ska vara här. Men ja, defense. Kardar går upp lite grann på B och försöker titta om man kan få någon. Ja då, han hittar Lunedi där. Det är viktigt. Men krajan har pushat upp. Två stycken krajan står i main och avvaktar. Kommer de att söka honom? Nej. Skicka SQ. Inte riktigt andra. Nej, han är låg. Ja, väldigt låg. 5 HP faktiskt. Tvirre var inte med på att Gagge faktiskt hade pushat upp i kod. Ohohoj! HS. Snyggt. Ja, var väldigt snyggt. En Gagge avslutar där, men fint. 2 stycken snabba. Och
Nu är det väl så, jag tror vi får se en eko från Final Boss. Det finns nog inte så mycket annat att göra. Det är slut på pengar. Maktier. Ja, men det blir det. De är helt, de förstår fullt ut att det, ja, men det är en eko från Final Boss. Och då skaffa sig så mycket cash som möjligt genom SMG-erna. Vi ser här att båda lagen rör sig i en klunga tillsammans. Ja. Snabbt in på A här nu. Det är det här jag menar, just Final Boss, de gör, men de väljer att pusha B. De får direkt veta, ja, men det är ingen på B, det är ingen där, vi pushar A. Man får informationen väldigt fort. Ja, nu går det snabbt här, höger, vänster, var är alla? Rocko är sista man kvar i main. Nu skickad av SQ. Nej, men jag är helt rätt faktiskt där. Nu var det så att bara gick på A. Så. Det var väldigt roligt att se på minimappen hur de sprang som en liten mask. En liten prick allihopa. Ja. Men jag är helt rätt av Final Boss faktiskt, tycker jag. Att göra lite unexpected där. Nu valde de fel site, men mycket snyggt. Ja, men de fick ut en bra skada på terroristerna. Två stycken som gick ner. Den rundan. Saftig nade. Kardar och AKT, låga. Ungefär 100 damage totalt. Eller 99. Bara de håller sig där i det spån. Ja, passivt. Final Boss ger dem ingenting att arbeta med. En väldigt fin setup här med två på B, en i kod och en som verkligen kan springa upp och ner på high och verkligen se om och hjälpa till där det behövs. Absolut, och tittar vi nu på granaterna så ser vi att CT har ju knappt någonting kvar att arbeta med. De är urfattiga på granater. Så att kan terroristerna använda dessa granater till sin fördel och ut och köra en A-setup. Ryan blir utskickad från sin position. Bra flash där. Mycket. Trade är väldigt bra där. Väldigt bra trades. Och nu kommer planten ner. Väldigt. Två stycken mot Carr. Snyggt skott av Gagge. Han får andra också. Väldigt sen rotate där måste jag säga från Final Boss. Gagge skickar tre. Han fick fyra totalt i den rundan. Ja, det gick ju inte som de hade tänkt, tror jag. Han toppfraggade till och med, så att självklart. Ja, han är verkligen visat. Nej. Att han är här för att vara här. Mm. Så att nu leder Baba med 10-9. Så de har återigen tagit i ledningen. Och på T-sidan. Kanske är den sida som de föredrar på den här mappen. Kardar skickar tolken. Pushade ut mot box på B. Om Lunneri kan hitta någonting. Nej, inte riktigt. Jag tror inte han såg Kalle, att han stod där. Ja, nu såg han. AKT blev skickad av Krajan. Ja, Tvedre hade faktiskt pushat upp i garage för att få information där, men då stod ju och väntade. Ja, och nu väljer de att gå över mot A, men CT läser det här och är redan på väg. Kommer gå ner i alla fall. Bra, men jag smoker där, men Gagge skickar honom direkt. Han visar sig igen. Rockor, vad kan han göra? Och har... Ostmålet är med. Ja, där Baba hade ju full kontroll. 11-9 till Baba. Ja, fem raka runder från den sidan där. Det är stabilt och stabil ekonomi har de även. Full buy nu från CT Final Boss. Mycket granater. Double smoke med. Oskmålet kan inte hitta någon inledningsvis. Living on the edge.
fejka lite på B, men... Ja, ställer upp det i garage. Se om... Jag kan trycka in mot mig här och se om de hittar någonting. Det är ju fritt fram, så långt i alla fall. Vi ska se vad jag kan göra med den här AV'n. Åskmålet står ju ute i mid hos den, va? Och kickar. Men Babababa ställer ju verkligen upp för en A-push. Moxen går ner. Nu är CT ordnade. Jag hittar Kardar. Och går ner till SQ. SQ går ner till Rockor. Tvere går ner på sajten. Det är fritt fram. Planten kan gå ner och de kan ta positioner. Alltså det är väldigt mycket tradande, så kan man ju säga. Det är fram och tillbaka. Och då, det är då det gäller att vara snabb in så att man får fördel av de kills som blir. Gagg upp i quad. Bra positionerad. Det är lite avvaktande, försöker hitta någonting. Och smålet dinkar genom väggen. Tolken. Och smålet skickar honom innan han hinner göra någonting annat. Känns lite som att Farmbloss inte riktigt vet hur de ska hantera Babababa. Nej, det är någonting som inte riktigt var med på nu. Har släppat upp sitt game och kör snabbare runder när de väl har bestämt sig vars de ska gå. Ja, jag gillar det här från Babababa faktiskt. Fyra DS på Final Boss. Och Klein kör faktiskt med Five Seven och Arm och... Jobbig målet av där. Nej, den som avslutar honom också. Men det är det här som jag lite skeptisk till. Att man försöker ändå ställa upp normalt. Fast man skulle gärna säga att man hade gjort någonting annorlunda när man har den här setupen. Det är svårt att köra om man inte har tänkt att one diga allihop. Men är det svårt att köra en normal setup när man kör som de gjorde nu? Nej. Jag skulle gärna sett, kanske ha ställt en till på B. Lämnat mid kanske till och med. För Babababa har ju faktiskt inte gått. Gått ner. Gått i mid. Ja, det var jag och min energidryck det där. Det är Power bra. King, så att man håller sig vaken. Det är bra, det är bra. Det här är faktiskt första gången som jag ser Babababa gör mid-present faktiskt. De har faktiskt inte gjort någonting där på mid. Nej, de har bara stått uppboostad med AWP och haft utgick. Men jag tror de vill nog ha lite position och ja, se om de hittar något i åskmålet här uppe på taket. Frågan om Final Boss är redo på att Babababa kommer här mitt. De har ju inte gjort det tidigare. Men de pushar inte ut någonting i sätet. Han håller nog bara passivt bak om någon skulle pusha igenom. Ja, nu med den där nejden så vet de också att de har mid-presence faktiskt. Men rotationen från Final Boss... Ja, jag tyckte de hade det väldigt bra. Varför gå tillbaka till B där? Rockor blir helt nedstängd, uppboostad. Fick inte mycket gjort där. Nej, det är bara att pusha upp i ett helt tomt. AKT stänger ner Tvirre vid Carl. Så att... den här rundan är över. De väljer att spara. Så att Babababa kommer ha 14 runder mot 9. Nej, alltså... Final Boss... Nej, de har ingenting att sätta emot mot Babababas spel. Vad är det som händer? Nej, det här trodde vi inte. Det här trodde vi inte. De har vänt hela matchen på sitt huvud. Lundin vet inte vad han ska säga om det här. De snackar förmodligen med varandra och liksom, ta det lugnt nu grabbar. Satsa på det här nu. Vi har vänt det här tidigare och det har de ju gjort. 14-8 hade de vänt. Så att ingenting är omöjligt i det här gamet. Så att... Nej, det... Jag tror att försöka lugna ner närmarna lite grann. Det är ju faktiskt final. Alltså försöka lugna ner sig lite grann. Tänka lite grann hur man ställer upp.
köra, ja men det är ny runda, det är ny runda varje runda så här, så att du inte hela tiden, åh de har 14 med 14. Försöka köra sitt spel. Men 14-9 till, det är ju babba babba. Se att det ställer upp tre stycken mot A och kommer de att pusha igenom mig och se vad som händer där, men nej, men det här tycker jag om. De gör lite annorlunda. Henrik mot B nu. AKT går ner. Här där hittar jag honom där uppe i high. Men väldigt passivt spel för oss. Ja, men AKT gav ju första killen nu till final boss, så att ja, de har faktiskt ändå väldigt mycket map control också, så att CT är ganska passiva i den positionen. Försöker ta kontroll över main här så att inte terroristerna kan pusha ut, men Gagge hittar Tvirre vid forklift. Det är viktig kill för att få kontroll. Kunna en fin rotation faktiskt. Så. Rockor brinner, måste flytta sig. Postmålet är nu ensam mot tre. Missade det där skottet. Nej, där får han inte missa. Och de där får absolut inte missa. Ja, men Fallbos tar de där till 10. Men ekonomin på Babababa är riktigt bra. Tre stycken med 10k. Det får man ju faktiskt fundera på vad Lundin sa där i senaste rundan. När han stod och viftade med kniven på B. När han sparade vapnen att liksom, grabbar, kom igen nu. Nu skärper vi oss. Fokusera. Ja, för det är vi som ska ha den här kartan. Det är vår map, de ska inte vinna. Åskmålet hittar Rockor tidigt i mitt. Ja, och de pushar väldigt snabbt nu ut på mid. Det har ju faktiskt, de har ju kört på ganska slow place nu, så att det här, jag tror det är bra. Bra. Just att säga på något sätt till Final Boss att ni kan inte bara sova, nu vi kommer. Krajan hittar åskmålet, så att nu är det 3v4, 2vps har ju CT, måste man ju tillägga. Och där såg Tvirre, såg alla tre faktiskt komma upp på high. Nu är det bara att försöka stänga ner det här så att de inte kommer upp på site. Här där barbecue på Krajan. Tvirre stänger ner den rundan, så att vi är nu uppe i 11 runder för Final Boss, så att de har ju tagit de två senaste nu. Ja. Och de har en relativt OK ekonomi att köpa fullt med granater. Så att de har ju till lite att arbeta med. En Zeus på tolken, så att ja, men man kan använda den. CS ekonomi är ju nere på noll nu nästan, så att de måste ta den här. Och tar de den så är det, då tror jag att de tar det hela. Lundi är bra positionerad uppe i heaven här. B. Det är smoken. Blockerar hans synfält. Så han vet lite, nog inte riktigt vad som händer där. Tinkar genom väggen. Vet man att de träffar någon i alla fall mot checkers. Jag frågar mig varför han gick tillbaka. Och egentligen ställde sig i skottfältet. Vi har ju Fallboss tre stycken på B-site. Tradas där snabbt. Åsmålet har hittat två nu med sin AWP. Ja, det är väldigt mycket fram och tillbaka i traden, killa. Målet har mot site. AKT hittar tolken på site, han pushade headshot. Åsmålet kikar på sin kompis rumpa, det ska man inte göra, man ska hitta motståndare. Nej, där var kommunikationen väldigt dålig. Ja, det gäller ju att hålla lower. Nej, det var ju där. Hade han fått hålla lower där så. Ja. Det var en sen smak vill jag tro. Och det var ju det som gjorde att Tvirre kunde plocka oss målet. Båda upp mot heaven nu. Nej! Ja, nej, men sådär får man inte göra, Gagge. Det vet du.
Brian straffade honom direkt. Försökte smoka av honom, men då gick han ut mitt i det där. Jag vet inte om han fastnade på smoken även och såg inte vars Krayan stod. Nej, han har väl hoppats på att ta Krayan i by surprise, men nej, Krayan var med på det. Det var bra arbete av han på site. Han vann sin första NVM, men dog på trade då. En Technia-rush. Är det vi får se? Ja, ser ut som det. En halv force-buy. Lite mer standard setup nu från CT. Gå mot A, en i mid och visa lite presence, men märker inte av någonting, så att tre stycken mot Squeaky, eller fyra till och med. En i main, slänger en flame där, stanna upp. Safty nade, Krayan blir överkörd. Tekniktåget, ostmålet, rockor går ner. En bra investering faktiskt att köpa den där AK:n faktiskt. Gjorde att de kunde ta sig in på site och få planten. Ostmålet hittar Lunedi och prova att hålla den där bomben. Bros never fake, säger de. Baba stänger ner. Sista rundan. Och eller, ekonomin på Final Boss är... Ja, ja, det är Lunedi som har lite grann. Map point för Baba. Så att de har tre stycken sådana. Mm. Och det enda vi ser på egentligen, ja, det är en M4 på Lunedi. Men Final Boss, de gör faktiskt lite... Nu pushar de faktiskt där på A. Krayan pushar med hela main faktiskt och får väldigt mycket information. Får se om Kardar kan hitta någonting här mot B. Folken är ju där undervänt. Ja, de har ju lämnat. Han hittade dem där! Flashen var lite sen. Oj, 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 nu är öppet. De hoppar in mot Carl. Ja, och det är Råkor med Digel. Men är han med M4, kan han göra någonting? En mot fem. Börjar bra. Det börjar bra. Men Oskmålet stänger ner och där har vi map 1. Gå till Baba Baba. 16-12. 16-12. Det trodde vi inte. Wow. Ja, det var nice. Vilken vändning. Ja, så jag måste säga att jag är väldigt imponerad. Hur många, såg du? Jag vet inte hur många... Jag tror faktiskt att Final Boss bara fick, var det 3 runder och fick betalt på den halvan. Ja, det stämmer. Och det, ja. Nej, men det är ju det här med pistolrundan. Vinna direkt, sätta tempot, köra över, växla tempot. Jag tyckte de skötte allt där kanonbra från Baba Baba. Ja, väldigt. Alltså, de... Men just det här, de switchade. Det var inte så att Final Boss kunde läsa dem hela tiden, utan det var verkligen, vi kör 3 runder kanske... Håller lite defense. Nästa runda pushar vi. Och sen gjorde de det där att de körde nästan aldrig mid. Och sen mitt i allting bara. När Final Boss hade tagit sin första där på andra halvan. Väljer att gå mid. Och faktiskt tar dem den runden. Någonting som jag också ville poängtera ut är ju att när de väl körde på sajter så var de samlade. Gick in för trades och kom in på site fort innan rotationerna har liksom hunnit någonstans på kartan. Så att det gick fort när det väl begav sig, så att jag är redigt imponerad av hur de skötte. Ja, de läste faktiskt Final Boss väldigt bra. Alltså Baba, ja, de har gjort sin research. Det kan man säga. Ja. Och vi kommer alltså att köra en 10 minuters paus, sedan är vi tillbaka med map nummer 2. Som är Train. Som är Train? Mm. Spännande. Nej, men vi är tillbaka på 10 minuter. Vi ses snart. Välkommen tillbaka till CSGO 5v5 sista sista matchen för turneringen. Alltså det är final. Ja. Det är spännande. Baba Baba mot Final Boss. Ja, jag skulle säga att i början såg det ut som Final Boss skulle ta det. Men ja, Baba Baba på T-sidan. Fenomenalt. Jag måste säga att vilken vändning i matchen. Jag är ruskigt imponerad. Det var ju det här vi ville se. Ja, det var verkligen det här vi ville se. Då får vi ju se hur, nu när det är Train då, när det är Baba Babas deras pick. Kommer Final Boss
Ska jag ta den kartan? Ja, göra en skräll på den eller upset på motståndarens karta. Ja, alltså. Det hoppas vi. Det verkar som att Baba Baba kan cash ganska bra ändå. Ja. Undrar om det där var ett S i rockärmen. Exakt. Det kanske det var. Jag vet inte. De kanske har psyka spelarna innan. Så här. Alltså cash, det nej. Ta inte cash, ta inte cash. Man vet aldrig, man vet aldrig. Men nu är de här. Ja, och nästa karta var ju då Train. Yes. Train är ju en karta som vi har sett Final Boss på tidigare. De vann ju den. Stabilt lir. Eller var det mot dig de spelade eller? De förlorade väl den? Eller vann de den? De vann. De vann den 16-14. Så var det, det var tight match det. Men de kan ju lira kartan i alla fall, så att... Ja, det visar ju att de hade ju några där riktigt fina spray controls. Ja. Men det räckte inte iväg. Nej, så att nu är det nog dags att de har tag i sitt spel. Nu är Final Boss. Ja, då vill jag ha lite hype där ute, ni som tittar. Ge oss lite hype nu när vi går in i... I andra kartan, Train! Ja, vi har Final Boss som T. Och bara på sig. Vi är live! Ser ut som att terroristerna pushar ganska snabbt in här. De smyger sista biten framåt pop. Frågan är om Ally-spelaren ska försöka trycka på och göra lite ljud. De har två stycken CTs mot Ally som hjälper varandra att hålla den här terroristen Lunedi i schack. Vi kan inte se HP:n på spelarna, men nu kan vi det. Pusha låga här. Här kommer ni mot B. Är de med här nu då, AKT? Hitta inga huvuden. Planten kommer ner. AKT ut ur matchen. Nej, ut ur rundan. Rocco blir skickad. Freydas hejvilt. Men SQ, sista man, faller där till tolke. Snyggt spelat av Final Boss. Göra den där... försöka fejka lite grann att... på vad tro att det blir en A-push där med både decoyen och en... Vem var det som står där ute? Det var nog Lundin som var på borta mot Ally. Sen var det ju så, bara gick inte riktigt på den, de stannade kvar. Men Final Boss kunde pusha in med fyra man och ta det där relativt enkelt. Glocktåget var en success. Vi ser faktiskt bara de rotar. Nej, de rotar tillbaka faktiskt. Är det lite fel beslut ska jag säga. Var det någon som suicida? Missade jag det eller? Det är 3-2 här och... Oj, aj, aj, aj. Med två stycken med deal. Lundin låg på 27, närmast sajt. Rocko blir skickad med deal mot huvud. Åh, oh, Gagge skickar Lunedi genom smoke med Deagle! Hej då! De har tagit och vunnit sin force-runda! Alltså Gagge med Deagle, alltså... aimet! Och genom smoke! Alltså, sjukt! Riktigt snyggt faktiskt, riktigt snyggt! Rocko bekräftar, lol, nice shot! Nej, det är alltså... Gagge med aimet alltså, riktigt bra aim. Och de har direkt nu vänt då att Final Boss vann i pistolrundan, men Baba Baba är nu de som kan köpa riktiga vapen. Och se vad Final Boss kan svara med här, om de kan göra någon typ av liknande runda som Baba Baba gjorde nu. Lite passivt än så länge. Två smokes mot main. Väldigt passivt spel nu från förra, där det var väldigt snabbt. Ser om vem vinner den här striden då, AKT eller Krayan? Vem visar sig först? AKT är stabil. Hoppar de ner. AKT går ner mot Rockor. De tycker ut här. Kunde trada väldigt enkelt där faktiskt. SQ hittar ut killen som kom ut main-tolken.
SQ skickar fler. Gaggi hjälper till. Ja, väldigt fint crossfire med Gaggi och SQ faktiskt. Och Gaggi har koll på Lunedin mot Ally där Lunedin var tidigare runder också. Är det någon som vill med något? Det var en väldigt, väldigt hög telefon det där. Ser de pusha upp låga från B. Kan bli en strid där. Folken skickar kardar och åskmolnet. Rotationen är inte riktigt med, det är 2-5. Ja, jag tror att de väljer att spara här. Något klokt val. Se om de ens kommer kunna få spara vapnen här, eller vad tror du? Ja, alltså vi ser ju faktiskt hur Fenbos de omringar de här lite grann. Vi råkar på Ally där som... Ja, och det är väldigt snällt tempo dessutom. En bomben är nere. Jag är en uppe i window. Nu vet de var som är. Kommer alla att explodera mot hans position. Men ingen nade som... Jo, faktiskt på Rocker har faktiskt en molotov. Hej, hej! Vad ska jag heta? Klarar han sig? Han klarar sig från flamen, men inte från den där AK'n. Ja, och... Ekonomin ser blandad ut på... Ja, det har gått... Bababa. Ja. 2-2. Undrar om de lyckades droppa någon typ av vapen där till AKT. Nej, han får nöja sig med en 5-7 och en smoke. Men vi ser en dubbel AWP på Bababa. Och AKT med en 5-7. SQ skickar Tvirre i main. Ser han bomben där? Man alltså dubbel... Båda AWP'erna kollar på main alltså. Såg han bomben? Jag vet inte. Jag tror inte det. Den har nog droppat tidigare. Nej, den är borta lite längre bort, ja. Se om tolken kan hitta någonting här. Ner mot oljetåget. Kardar skickar tolken istället. Är det dumt att visa huvudet där? Mycket bra positionering av Kardar. Se vad de gör, plockar upp bomben, se vars springer upp. Det går sakta nu, ja, men det är ju så. Man får inte springa så att man ger sin position motståndarna. Rockar ut mot Ally nu. Hade de en... de hade inte riktigt en crossfire uppsatt. Uppsatt där, så att AKT, vad kan... Vågar du pusha upp här och hitta informationen? Nej, SQ och Gaga har faktiskt haft väldigt bra crossfire, men just i den där situationen så backade faktiskt SQ ganska ordentligt. Nu kommer de ut mot BR, Kardar ensam, men rotationen kom in direkt. Det är stängt, bomben är nere och Rockor är själv ute på A och är vilsen själ med 12 i HP. 8 sekunder kvar på klockan. Nej, som tickar stå. Ner, så att han väljer nog bara att spara här istället för att springa och dö någonstans. Ja, den där dubbel AWP'n faktiskt... Jo, ja, det gick vägen den här rundan. Nu kan de köpa fullt ut här från båda lagen. Lite taskigt med nades på T-sidan, men det kan nog räcka. Men tolke på med bandier. Får se vad de väljer att göra här. Lundedi är sugen på pop, men det blir ingenting av. Bara en som håller B just nu. Åskmålet är mot Connector och väntar på hjälp till. Kardar var farligt ute där med Molotov i handen. Såg bara en, tror jag. Nej, vi ser ju, det är ingen rotation från Bababa.
Rockor ut i Ally, vi vet om att han är bra vid den här positionen. Ja, vi ser också hur AKT faktiskt roterar upp mot, mer mot. För att hjälpa till där med SQ. Rockor har visat sig farlig ute på Ally tidigare matcher. Han har över 30 frags på train. Men SQ kollade fram faktiskt i Ally för att se om det var någon som pushade. Men det var inte. Kunde alltså också ge information till resten av lagen och de roterar till B. Osmon hittar inte där uppe i high, men vågar smälla vägen. Skjuta, skjuta! Lite åt höger! Skjut! Här har han! Jajamensan! Mycket bra! Mycket bra! Bra rotationer där från CT. De är snabbt ute och hjälper till på B när väl anstormningen kommer. Jag vet inte vad de hade för typ av information. Det var faktiskt SQ som gick och kollade Ally faktiskt och kunde se att Final Boss inte pushade Ally. Så att då kunde han ge, när smoken då också kom mot B, så kunde han säga till resten av laget att det mest troligt är en B-push. Och alla kunde rotera. Smoka av poppen där. Men vi ser ju bara, de lägger största fokus på A. Tolken ute mot Ally nu, ska se om han kan få någonting att hända. Det är faktiskt en full... En full Glock-eko förutom en P250 på Rockor, men det är ju inte så mycket att höra för. Nej, om man inte träffar huvudet. Ja, men Glock mot AVP på långt avstånd, ja. Nej, det är inte så. Alltså Glocken på avstånd, nej. Nej, det är ingenting man vill gå upp mot en AVP med. Det gäller att försöka, verkligen med Glocken, att försöka komma så nära som det bara går. Ja, men de har gått ner här, CT. Ja, där tog de. Oj. Ja. Och Tverre skickar även Oskmålet, så nu är det 3-1. Ja, Tverre fick faktiskt upp SQs AVP faktiskt där och kunde... Hur kunde detta hända med en Glockrunda? Ja, Kalle har ingen koll på resten av spelarna. Rocko blir skickad och Kardar, han är snabb. Min tredje har bomben. Han håller. Han håller. Han håller! Han kommer hinna! Ninnen. Oj, oj, oj! Han hann! Men jag vet inte, träffa Tvede lite grann, men han gjorde inte det. Nej, det var fel position. Han var helt dold bakom tåget där, så att... Mycket, mycket snygg ninja där och... Av Kardar där, riktigt snyggt. Smart, en rörs till tre faktiskt, en tre. Smart att hålla bomben, ja, i en MV3. Men att de lyckas få ut så mycket vapen, det är med Glockar bara. Ja, det var otroligt dyrt för CT där, otroligt dyrt. Och väldigt lite investerat, det var 300 investerat från T den rundan. Mm. Och Tvede sparar ju faktiskt sin AVP från SQ. Ja, man kan få den någon utdelning för det. Alla spelar väldigt passivt. Ja, lite högt skott där för Tverre, men och SQ straffa honom. Är den, ja, SQ stod inte upp. Här kommer de säkert ut från hopp. Postmålet från Connector. Gage plockar Rockor mot Ally. Viktigt. Nu är det bara Krayan kvar, men han går ner till Kardar som kommer från hopp. Jag måste säga att jag tycker om Baba Babas play att köra med båda AVP:erna på A. Nästan dubbelpikar på A-main. Jag måste säga att nu står det 6-2 till Baba Baba och jag menar... Hur de spelar. Ja, det är deras karta. Och ja, de visar ju verkligen framfötterna. Det är som att Final Boss inte har så mycket att säga till om hittills. Men visst är det en full digel? Ja. Digel-eko, ja. Ja, SQ med den där AVP'n faktiskt. Kardar är ensam på B, men AKT kommer snabbt nu och kollar läget så att... Han inte behöver känna sig lika ensam. Nej, SQ gjorde ju faktiskt stoppa den där pushen där som tänkte ge dem på upp. Där.
väldigt fin roster placement faktiskt. SQ skickar rockor. Ja, SQ med AWP. Riktigt het. AKT hittar Tvirre också, så att nu är det bara två stycken återstår. De ser ut att vilja komma ut lower här, och AKT... Ja. Kan han stänga ner? Jag skulle ju säga att jag undrar om ens fanboss hade fått iväg något skott förrän den där. Jag tror faktiskt inte att de fick iväg ett enda skott. Nej, riktigt bra play. Men gör väldigt mycket placement på A faktiskt, så att... Undrar hur runderna ser ut. Hur många runder har Babababa vunnit nu i rad? De har alltså tagit 5 runder nu rakt. Ja, vi har faktiskt bara Final Boss första pistolrunda, och sen... Ja, sen har Babababa tagit... Utom då fjärde runden som Final Boss också tog, men... Ja, men Final Boss... Men Oskmålet hittar ni main! Var det transkott eller var det att han såg honom? Gagge med... Tvirre går ner i alley. Det här ser jobbigt ut nu, 3-4. Alltså, väldigt smart play att hålla väldigt defensivt med de där AWP-erna. Men, titta här. Tryckte in en smoke lunedi i, men han går ner snabbt och nu är det en MV3. Krajan, vad kan han hitta på? Det går ju inte riktigt... Ja, det gick till slut. Men han kanske gör likadant som Kalla gjorde. Nu är det en UT, man måste planta. Hade han inte gått upp där och hämtat bomben så hade han legat ner till granaten där. Åskmålet hittade honom i luckan. 8-2. Ja, vad säger vi om det? Ja, jag vet inte vad man ska säga. Det är stabilt CT-spel. Bra rotationer, ensam ett tag, men... De verkar ha bra kommunikation att liksom, fasen grabbar, jag är ensam på B, jag behöver liksom en till, för jag menar, ni sitter ju ändå 4 stycken på A. Och så kommer det liksom en kille direkt och underlättar, och helt plötsligt då trycker ju Final Boss på den sajten, så att jag menar, rotationen har fungerat bra, timingen är klockren för Babababa, och nu har det inte riktigt funkat de senaste runderna på Ally, utan striderna har ju faktiskt Babababa vunnit mot Ally, så att det har inte kunnat kommit in någon flank eller något dylikt, utan de har liksom man kan titta åt rätt håll. Ja, och det känns som att Final Boss kanske skulle behöva lite boost. Så ni som tittar kan ju heja lite extra nu på Final Boss, så de ska vi se om de kan ta den här. Lite hype i chatten, som man brukar säga. Ja, lite här. Men lite hype från publiken. Jag ser att ni sitter och sover där. Kom igen nu då. Ja, nej, det gick inte så bra. Men de behöver hjälp. De behöver hjälp. Ställer upp, hurra, klappa, kör. Kom igen nu, Final Boss. Skrik lite grann så de får adrenalinet. Energin, ge oss er energi. Kom igen då! Ska se om Tvirre får spara den här AK:n. Det är vad som kommer att bli. Ja, Tvirre. På jakt. Har de sett bomben, att den ligger löst? Jag tror faktiskt att Kalle såg den när han gick upp där. AKT är låg här, så att, men jag tror inte att Tvirre är så särskilt sugen på att pusha någonting. Nej, och de har ju full koll här. Både Kallar har gått runt och både Kallar och Gagge hade full, de har rundat. De har rundat kollat hela kart, så det fanns bara ett endaste hörn han skulle kunna stå bakom. 9-2! Ja, är det en choke? Nej, det är stabil CT-sida. Ingenting är omöjligt än så länge fortfarande, så att jag menar, kan de andra komma in, alltså Final Boss kan komma in på CT-sidan och hålla stabila sajter, så att ingenting är över än. Nej, och sen man har ju sett värre. Vi ser en snabb runda här mot B. Kardar sprayar igenom smoken, alla är låga. Får med sig 2 faktiskt, men och då tar ner de andra till 32-15. AKT snabb på flanken från Pop. Men Final Boss fick ändå ner bomben och det ger dem lite extra cash i banken, så de kommer kunna köpa också nästa runda. Vi har 10-2 till Babababa.
Ja. Och vi kan se att ekonomin ser ju relativt stabil ut för Final Boss, att de kan köra fullt köp. Det är bara 3 runder kvar. Jag skulle säga att Final Boss behöver göra någonting oväntat. Riktigt oväntat. Pusha någonting. Ja, eller ställ ihop. Ta tradesen. Inte gå en och en. Jag såg dem där i main. Hittar ingen. Nu när du pushar faktiskt, ärligt. Ja. Ja. Får inte till noskopen där. De är ute på sajt, men det är tolken som är själv mot 2. Kardar, åskmolnet mot Connector. Och bomben lämnade vi main. Ja, men det är mycket tid kvar på klockan. Han kan få lite lugna ner här. Och både Kard och åskmolnet roterar lite grann för att komma runt. Ja, det är lite katt-och-råtta-däck. Undrar om man hörde den där flashen. Tolken steppar som en elefant. Åsmål går ner mellan Reloadar och Kardar stänger ner honom där i CT-spån. Och det är 14:e rundan. 14:e rundan, 11-2 står det. Vad har de för någonting att röra sig med nu, Final Boss? Ja, så alltså, de har som ingen val. De måste ta de här. De måste ta de 2 sista. Det är tur att de har loss bonus som kan ge dem extra pengar att använda sig utav för att köpa så mycket de bara kan och arbeta framåt. Det kan vara en snabb sättrunda på A, mycket smokes ute. Det rök överallt. Nej, jag förstår, Final Boss. De måste göra någonting som oväntat, och de pushar, men det gav inte utdelning. Bababa har full koll. De stänger ner sajten totalt, 3 stycken återstod vid liv. De har hela Riksbanken på sin sida, som det känns med ekonomin. Och vi ser en trippel AVB från Bababa. Hur ska de använda det här? En main, en B, en... Kardar verkar ha high på B. Pushar själv faktiskt, kommer möta. Ja. Han hittar inte av Lundedi där. De där får han inte missa. Men samtidigt så ser han faktiskt de personer bakom och kan ge call till sina teammates att rotera. Åskmolnet farligt ute. Men han hoppar upp och plockar Lundedi. De står då åt lite kvar. Farligt ute med bomben nu. Oj, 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 oj. Han kom runt. Men de kommer ut pop och jag vet inte vad... Nej, och det är svårt att fejka. Nu... Krayan plockar ner åskmolnet, men vad kan han göra? Det är 1v3. De vet precis var han är. SQ avslutar där. 13-2. Men ja, vi har ju sett att folk har vänt. Folk har vänt. Ja, det är 15-0 har blivit 15-15. Det är liksom ingenting omöjligt. Men vilken stabil halva av Baba Baba. Mm. Men jag tror verkligen att Final Boss behöver lite push av er som tittar. Ge dem lite hype. Kom igen nu då! Vi går in i andra halvan. Runda 16. 13-2. Pistolrunda. Vi får se vars terroristerna väljer att ta det här. De verkar smyga här i appa. Går ihop. Mycket bra. Glocktåget verkar komma mot Tvirre, nej vad säger jag, mot Lundedi. Och är han med här? Han har sett dem. Ja. Får sig igenom Ellen. Och... Ja, de är helt ute på sajt nu. Fanboss, de chansade, satte 4 på A, men chansningen blev helt fel. Flashar in, kommer runt. Jag måste träffa här. Krayan är farligt ute, usch. Ja då, nu är det bara en gagge kvar. På. Bomben tickar på. Den där elden... Nej. Ja, de får runda till slut. En klockren retake av Final Boss. De vinner pickan. Och nu kan de köpa. Och frågan är om allting startar här. Ja, en runda i taget. Comeback is the dream.
Ja. And the dream is still alive. Ja, Baba vann ju faktiskt första kartan, Cash, som faktiskt var final boss. Fick. Och vi är på train, andra kartan. Jag kan gå snabbt hem mot Ellie. Tvirre, är du med? Freespraya lite grann. Rocko hjälper till. Ja, de stänger ner Ellie där. Och ute main gagge med P250. Träffar inte någon. Ta ner bomben. Ja då! Och viktigt, det där är viktigt. Ja, det är pengar i banken. Pengar i banken. Gagge. Ja. Får vi se kniven? Får vi se kniven? Får vi se kniven? Kom igen. Åh, så när! Han skulle ha tagit kniven. Han skulle ha tagit kniven. Men ja, den där planten gör faktiskt att Osmond kan köpa den där AWP. Får vi se vart han tar den. Verkar gå... Ja, de släpper på så att det är bara en mot Ellie just nu. Och Fanboss slår upp med fyra stycken på A. Man förväntar sig någon typ av main push från CT, men något sådant händer inte, utan CT håller passivt tillbaka. De ser snarare ut att vilja gå nära pop och ha en presence där. Det ser ut som att de ställer upp här för ett A-play. Och Final Boss känns lite som att de springer runt. Ingen riktig koll på vad som kommer hända. Här kommer smokesen igen. Och de pushar. Nu går det snabbt. Gagge ute. Och Kardar och Oskmålet hittat båda två stycken. Det hoppet gör att de hör att han... Och Resmoke. Kajan är nära här. Han ser Gagge över smoken. Det är faktiskt inte... Riktigt bra, han ser ingenting. Han blir skickad där av Kardar. Kardar hittade två. Och Gagge avslutar Lundedi med ett HS. Där och fyra stycken fortfarande vid liv. Och 14-4. De stängde ner det där totalt. Vilken setup. Ja, och ja. Final Boss har inte så mycket annat val. De måste ta resten. De måste ta resten och se till så att det inte går till övertid om någon vill försöka vinna det här, men... Och Lundi kör faktiskt av en... Jag tror han läggade av ett AKT där. Samtidigt så fick faktiskt Osmålet tolke. Varje skott måste träffa alltså. Ja, men nu är det då 4-2. Ja, skjut inte på din teammate. Det är bra. Gagge stänger ner Rockor. Tvirre i en bra position. Ja då, han hittar han där. Det är precis det Final Boss behöver. De behöver få behålla lite spelare när de går in i nästa runda. De vet var Gagge är nu och det är han mot tre. Det känns som att han möter hela världen här. Ja. Nej, men jag tror att de behöver behålla, ha lite cash, få behålla lite vapen, känna momentum, så att säga. Ja, jag skulle vilja se en echo här från Baba. Lite P250, bara inget avsevärt sådär, så att de har utility att arbeta med och komma ut, för att deras smoke setups mot A är ju klockrena. Ja, de behöver inte, alltså de har ganska många runder på sig att spela. Det finns ingen anledning att... Krajan hittar ingen där. Men han har sett att de är ute på B. Följer han runda. Han måste sätta dem där om de ska... En molotov på sajt och flyr som flugor eller som myror. Men bomben är nere. Det är bara för Baba att hålla. Ja, inte lätt när de blir anstormade av så många CTs på samma gång. Och Krajan stänger i Gagge på höga och SQ ensam med en P250 mot en otrolig mängd med vapen. Och det här är väldigt bra för självförtroendet för Final Boss att faktiskt göra en flawless runda där.
De behöver det. De behöver det. Och de behöver få känna att de har... publikens stöd. Ja. Så, ställer upp, klappa, skrik, heja. Kör. Nu kör vi. Vi är runda 21-14-16 till Baba Baba. Kom igen nu, ge er en support! Kom igen nu. Vi hör lite grann. Ja då. Lite bättre kan ni. Ja, lite bättre kan ni. Kom igen nu då! Mycket bra. Ja, bra, det är precis, det här är precis vad de behöver. Och känna adrenalinet pumpa. Jajamän! Framåt mars. Rockor hittar han här på höga. Ja. Här kommer pushen nu då. Tvidre roterad. Rockor är helt vit. Ställer sig i smoken och avvaktar. Nu har den plantas i alla fall. Smålet, är du med här nu då? Nej, du kan inte lämna honom. Den här, ja. Rockor, såg han honom där? Ja då. Riktigt bra, det är bara SQ kvar i pop och ja, det är bara lämna. SQS, left ja, building. Ja, de stänger ner där. Förlora inte en spelare på CT-sidan. Nej, det här är precis. Det här är precis det de behöver. Och det känns nu som att de har fått... Oh. Det var nära. Ja, precis. Precis när man säger att de behöver behålla alla. Så. Ja, men de klarar i alla fall ekonomin. Den blir stabil. Vi ser bara med en AK. Den som SQ sparade i förra rundan. Och, ja, exakt. Lite Technia, Digel och PT5, lite såhär smått och gott då. Och se om du kan hitta på någonting särskilt här då. Jag har Rocker som är ensam mot B. Kommer nog få möta en myrstack för sig själv här. Rocker såg där att de smög där uppe. Ja, men han vet nog inte riktigt hur många det är. Nu kanske han hör stegen hem på höga. Lundi hjälper till från Connector med AVP'en. Precis, de där skotten, de får till aimet och sätter dem. Och Baba, de vänder om. Men, Final Boss, de har inte rört sig. De står kvar, precis de som de gjorde kall. Innan. Nej, men de håller ju B, så att, jag menar, det har inte visat sig så mycket mer än NVN-strider. Så att, det finns ingen anledning att rotera än. Ja, nu ser de ju. Det här är också en sån där grej att man gör rätt calls. Att få känna att ja, men vi gör rätt. För det är otroligt jobbigt att hela tiden ta fel calls. Att man, ja, men vi gör det här och då gör de det andra. Det här är, ja, vi ser en autosniper. De brukar säga att den är sylvass på den här kartan. Ja, det är bara spräng. Hold mouse one. Men den fick inte iväg något. Nej, nej men bra trade där av Lundedi. Som är med. Och hade Oskmålet bomben? Oskmålet? Jag vet inte om han hade bomben eller om han droppade den tidigare. Gaggi hittar Rocker som pushade B. Då är frågan vad de tänker göra av det. Mm. Ja, de verkar fundera på... Funderar, helt enkelt. Ja. En A-smoke. Ja, men nu är det ju så att nu... Final Boss har ju faktiskt gjort så att nu de har steppat upp sitt game och det är svårt nu för Baba att läsa sådär. För... Jag vet inte. Men... Här kommer smokesen och de attackerar nu med full fart in mot A. Krajan försöker stoppa dem med en molotov. Missar. Missar sitt skott. Flashar, kommer in. Nu går det undan. Det gäller att hänga med. Nej, bomben plantas nu. Tvirre går ner mot Kardar. Och Lundedi ensam mot 3. 15, 8 står det nu på 15, ställningen. 8. 15, 8 till Baba. Och det är faktiskt matchpoint. Det är matchpoint. Ja, ja. Det
bara att köra, det är bara att köra. Vi får se, det här kan bli sista rundan. Kan bli sista rundan och får vi se bara vinna. Men vi hoppas ju också kunna få se egentligen en tredje karta. Så att vi hoppas på att Fenerbahce nu ska faktiskt ta det här. Men det ser ut som att Baba har det här i säkert svar. Inte om Gagge och de andra får säga till om det. De vill vinna det här. Jag har sagt det tidigare att Baba är ju underdogs inför den här matchen. Fenerbahce är ju favoriter. Men så som Baba har spelat så skulle jag säga att de är absolut värd en vinst. Ja, så de, jag måste säga att deras reads har varit riktigt bra. Snygga plays. Riktigt snygga plays. Folk är nära pop här och tittar mot main. Och här kommer det in smokes. Två stycken. De läser det här. Traders hej vilt borta i alley. Tolk är helt flashad. Och det är push in på A-site. Kommer de för vinsten. Krajan, är du med? Hittar av dem. Bomben är nere. Nu är det bara några sekunder kvar på den här rundan. Det kan vara slutet på matchen. Jag får inte riktigt ner AWP ostmålet där. Vad ska Fenerbahce göra? Klockan på bomben tickar. De har smoke tickar. Och flash kvar. Nu kastar de smoken mot pop eller mot main var det. Han sitter på bomben. Ja då, det är, de tar det där. Stabil retake. Ja. Kolla vad låga de är allihopa. 5, 9 och 19 i HP. Det var nära. Ja, och vi ser ju också där i vänster hörn att de räddar varandra precis. Det var verkligen hela tiden där i sista sekunden som man räddade sina teammates. Bra play. Väldigt bra retake. Smyga i appa nu och vi ser Osmol nu bara Teknia och SQ med Galil. Ja, Fenerbahce närmar sig snabbt och effektivt i ställningen på den här mappen. Men Baba fortfarande med map and match point för turneringen i denna final. Fenerbahce ställer upp med 4 på A, ja, men har Tvede som kan rotera som man gjorde nu också. Nu smyger de ner. Lundedi hjälper och ja, det var Lundedi kanske. På första piken och få ner den där. Väldigt bra molotov. Och full rotation. Gagge var med på det där. Det var faktiskt flamen där. Granater, flames, alltihopa. Tolke kommer in, plockar ner åskmolnet bakom oljetåg. Stänger även ner Gagge på höga. Och 15-10. Och 15-10 har vi där. Om det inte är någonting konstigt som händer. Nej. 15-10. Ruskigt snygg retake. Snabbt och effektivt. Och jag tror faktiskt det är så att det är få lite energi från dina fans. Ja, kom igen nu publiken. Jag ser att ni sitter och sover. Kom igen nu då! Okej, okay, de kör en... Ja, de köper lite smått. En deal. Ja, en... Botec 9 pushar in på A, men ja, Fenerbahce, de har som vanligt ställt upp med 4 där och kan enkelt... Gagge hittar ett hubbe, ja. Men blir snabbt nedstängd därefter. Men det som jag skulle säga som gör att jag, som Baba faktiskt tar övertaget här, det är att SQ och Gagge har otroligt bra samspel. Otroligt bra samspel med crossfires och väldigt bra faktiskt. Så jag skulle säga att just nu är det SQ och Gagges som gör att det står så här. Även om det är teamspel så. Hur ser det ut på killsen för lagen? Ganska så jämnt över hela laget. Vi har faktiskt Gagge där nere på 16 kills. Men han har ju gjort så ruskigt viktiga för alla. Ja, det är det, och det är det som är det viktiga. Det är ju faktiskt så att man... Jag kan ju faktiskt ligga längst ner och inte gjort någon kill, men det är ändå den personen som har gjort att man vinner. Absolut. Här ser de ut och förbereds för en smoke setup mot A. Den har funkat tidigare. Hur gäller det då?
Jag var lite hoppas lite att de skulle göra den där och fejka lite grann, men ja, det blir svårt. Krajan hittade, han var helt vit när han tog ner den där åskmolnet. Ja, men Krajan hoppar, och när han hoppar blir han faktiskt träffad av Eskils kula. Och Lundin får hitta Kardan innan smolken där, men bomben blir plantad. Och Tvirr och Lundin med AVP, ja. Gagge skickar Tvirr från nacken. Oj, det är Rokor bara kvar själv. Rokor själv, och där är det över! 16-11 till Baba Baba. Good game! Baba Baba är då champions för Nordsken 2013! Nice! Vi ger en stor applåd! Kom igen! Lite applåder! Härligt! Ja. Mycket snyggt, mycket snyggt! Wow! Ja, det är mycket bra faktiskt! Ja, helt otroligt! Jag är imponerad, jag är imponerad! Inte trodde vi att det här skulle hända. Det vi kommer göra nu är att vi kommer att försöka att samla ihop lagen för en typ av intervju som vi kommer att hålla om cirka 5 minuter. Så stay put. Så att vi försöker att vi kan köra en liten snabb analys av matchen. Jag tyckte att att Baba Baba skötte där alltså direkt från start väldigt snyggt. Ja, alltså de visade ju verkligen framfötterna och jag är lite mållös. Ja, men vad var det de hade? De hade 13-2. Ja, men alltså från sin CT-sida och Final Boss kom nästan i kapp, men inte riktigt hela vägen. Ja, men det var alltså Final Boss, de hade ingenting att sätta emot. Alltså rotationen från Bababa, jättebra. Teamplay. Ja. Och de pangade HS. Ja, verkligen. Och Crossfire, bra. Alltså, bra CS. Ja, verkligen. Alltså, jag vet inte vad jag ska säga. Och, vad ska man säga? Hur hade Final Boss kunnat göra annorlunda? Jag vet inte om de hade kunnat gjort så mycket annorlunda mot Baba Baba så som de spelade den här mappen. Nej, väldigt bra defense på som CT. Och ja, även väldigt bra på T. Alltså direkt deras avsmakrunder, klockrena. De visste ju om att de funkade. Så att de sparade ihop sig till att göra den här sista anstormningen med den setupen mot A. För att de vet om att den funkar. Så de strukturerade om, körde lite B-runder, lite omväxlande, lite ena A. Men sen till slut, när de hade liksom ett fullt köp, så gick de in för sista nådastöten då mot A med en riktig smoke setup. Och det gick ju vägen återigen då för Baba Baba som med den rundan tog hem hela matchen. Ja, helt rätt call. Helt rätt call att göra. Att ta den där safe och sen göra det helt perfekt. Mycket snyggt. Och jag tänkte ju säga det att Baba Baba var ju inte favorit att vinna turneringen, utan det var ju faktiskt Final Boss som var liksom the overdogs, eller ja, Baba Baba som var underdogs. Och inte förväntar att vinna turneringen, utan nej, alltså vi trodde ju faktiskt att Final Boss skulle ta första cash. Absolut, men vi vet ju om att Baba Baba har tränat väldigt hårt sedan förra året. Mm. Och nu kunde de visa upp sitt resultat. Ja, verkligen. Och nu har de någonting att uppvisa också, att nu är ju de senaste vinnarna av Nordsken. Ja. Alltså, jag... Vi hade ju hoppats på en tredje karta egentligen. Vi hade ju hoppats få sitta här och sitta och titta på det. Men väldigt kul att Baba Baba vann. Ja, väldigt bra CS. Väldigt bra CS. Spännande matcher, tajta. Mm. Så. Och vi ska se om vi hade någon typ av intervjuer här. Men vi tar en paus. Vi tar en 2 minuters paus till dess. Ja. Och samla oss lite grann. Samla oss lite grann här. Ta lite energidryck och vatten och kanske pinka lite grann. Men vi återkommer om 2 minuter med intervju. Se snart. Välkomna tillbaka. Jag sitter här med Rokor från Final Boss. Och det gick ju inte hela vägen för er det här året. Nej. Vad gick fel? Eller kanske vad gick rätt för dem? Vad ni tycker? Nej, alltså framförallt så... Ja, men vi blev 10 gånger bättre än förra året i alla fall, så att det var roligt att se. Ja. Men det förstod vi också, att liksom,
Vi har ju inte, vi slutar ju spela efter, för vi har inte spelat på ett år. Så nu sitter man bara lallar runt. Och vi förstår att det ska bli tufft. Vad jag förstår så tränar ju de och blir bättre. Och det är klart, då vinner man också. Självklart. Träning ger färdighet, som man brukar säga. Ja. Mm. Varför valde ni T-sidan på Train? Till att börja med? Ja, det är bara en grej. Vi börjar alltid T för att vi vet att vi är så jävla dåliga i starten. Okay. Så att vi är segstartade. Ja. Så då gillar vi att få styra tempot själva. Liksom. Ja. Börjar man CT och spelar de slow, då somnar man i slut och rushar dem, så hinner man inte med. Nej, exakt. Så det är den anledningen. Hur kändes det efter att ni förlorade er karta cash? Inte så bra. Nej, vi trodde faktiskt inte, med tanke på i början av matchen, så kände vi liksom att det här går lätt. Liksom. De lyckades ju vända till slut och då blev det som överkörd. De växlade ju tempot ganska mycket. Mm. Nej, vi visste inte hur vi skulle hålla på CT. Det blev bara kaos. Då blir det ju lätt när man inte har något uppstyrt. Så. Mm. Då är det svårt att lösa det på plats. Ja, men ni kom i alla fall tvåa här då. Och får lämna över championatet till Baba Baba. Eller som bra. Ni kanske minns, Bure Beers. Precis. Känns bra. Det känns bra. Det är dags för nya generationer att ta över. Jajamän. Ja, det var bra sagt. Mm. Nej, men vi får tacka för er medverkan i år och hoppas att ni återkommer. Ja, tack. Och att ni kanske tränar då inför nästa gång. Man vet aldrig. Vad säger nästa år? Strålande. Nej, tack så mycket. Tack så mycket. Ja, vi återkommer snart med vinnarintervjun efter de här 2 minuterna då. Så att sitt kvar, så kommer vi snart med Baba Baba som får ge sina kommentarer om sin seger här på Nordträn. 2 minuter. Sitter här med vinnaren, vad heter det? Oskmolnet. Jajamän. Från Baba Baba. Är det du som är ledare för laget? Det är det inte. Det var ju det i fjol, men nu har du gått över till Kardar. Och han sköter taktikerna? Jajamän. Och vi sitter här och kramar om varandra. Vinnarna! Hur känns det? Det känns för jävligt bra. Härligt. Och hur kändes det med kartan, cash? Ni låg ju under där från första början. Jo, alltså... Vi hoppades på att få cash, för vi kör ju... Vi har som övat 3 maps nu de senaste månaderna. Det är som Train, cash och Inferno. Så jag är ganska nöjd med att vi fick då just cash och Train. Ja. Men vi visste också att de var bra på cash. Vi visste att det skulle bli... Jämma. Vad sa ni till varandra när du låg under där efter första halvan? Nej, det var lite små till, titta dit och... Den löste sig till slut. Ni vann ju pickarundan. Ja. Gick in aggressivt och... Tog tillbaka. Så att det vart lika. Jajamän. Och sen körde ni därifrån. Och här på Train, ni rullade över dem totalt på CT-sidan, stängde ner. Ja. 13-2 vart det väl? Det tror jag. Men sen så tappade ni lite ekonomi och visste inte riktigt vad ni höll på med där ett tag, men till slut så, vad känner ni om A-setup, smoksen som ni körde? Känner ni att de funkar så att vi avvaktar och så kör vi dem sen? Ja, vi känner att A-executen den funkar bra och att vi får alltid plant och vi har bra post-plant situations och... Men då är det på B, vi kommer ofta ner på site och på plant, men sen vad vi gör sen, det går ju inte. Det går alltid åt pipsvängen. Ja, men ni pangade HS, ni sköt hårt med AVP'en. Ja. Var väl vid ett tillfälle där ni hade 3 AVP's, va? Ja, det kan hända. I att man köper en för mycket kanske. Men ni vann ju lika väl, så att säga. Så att det gick hem. Och hur känns det att äntligen vinna Nordträn? Förbannat bra. Ja, härligt. Jaha. Ser ni fram emot att ta emot prispengarna och ta med vinsten hem till Bure då? Mycket gärna. Underbart.
Jaha, har du några sista ord du skulle vilja säga? Kan ju lägga en shoutout till Pobby. Pobby? Pobby. Det vet du, Pobby. We got your back. And you got ours, eller hur? Nej, men strålande. Nej, men vi får tacka så mycket för att ni medverkar. Och grattis. Stort, stort grattis till segern. Ja. Ni är alltså de nyaste champions av Nordsken 2017. Jajamän. Och ni kommer tillbaka nästa år då? Och panga och häss? Det tror jag. Underbart. Ja, det var ju allt från oss här på CS-turneringen med våran senaste vinnare då, Baba Baba. Jag vet inte riktigt hur schemat ser ut nu, men vi tar väl en paus så länge. Men vi ska ju egentligen vara klara här, så att vi tackar så mycket så länge. På återseende. Vi är helt klara för hela dagen till och med. Ja, men då ses vi igen imorgon. Godnatt allihopa! Tack och hej!